Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego The Hobbit. Idag är en stor dag för det är nämligen Bilbo Baggins första dag på hans fantastiska äventyr. Och vi firar med att käka en morot som är i princip lika stor som Bilbo. All right, men vi ska fortsätta. Vi ska ta oss hit, vi ska följa de blåa bluttarna. Är det här något typ av körsbärsträd? Fast inte körsbärsträd. Jaha, ja. Jag fick massa rep av det. Jag har ju massor med grejer. Döljer sig någonting i tunnan? Nej, det gör det faktiskt inte. Men det där var ju Sam och Frodo och pucklade på tidigare. Klev med näsa. Hej på dig! Du var till och med kortare än jag var. Såg det ut som i alla fall. Okej, vi ska följa bluttisarna. Hej på dig! Okej, jag vet inte riktigt varför... Jag ligger och sover här. Kan jag putta ner dig? Nej, han dog! Skämtar du med mig? Okej, det måste jag göra igen. Putt, putt. Putt. Okej. Lite elakt, men lite roligt. All right, vi följer bluttarna. Morötter, det kan jag alltid ta. Det är trevligt. Jag har ett ganska rejält förråd av diverse saker. Visst har jag kvar min loot. Ja, det har jag. 14 morötter. Det är inte dumt. Hade jag kollat om Gandalf hade någonting annat? Gandalf. Nej. Det är bara hans stöv. Ja. Good day to you, sir, tänkte jag säga. Men jag tror inte att du ser inte ut som en sir. Här är baguetter. Självklart måste ha mer baguetter. Man kan aldrig få nog av baguetter. Som en sann fransman. Vive la France. Titta här. De som har en magisk stav kan interagera med magiska blåa legoklossar. Det kan Gandalf göra. Gandalf. Va? Nej men... Jag tänkte, visst måste vi få ett fyrverkeri, och det fick vi också. Fanns det en annat kul här? Nej, vad säger den här då? Använd en flail! Ja, men jag vet, jag har ingen sån. Jag har det inte. Titta här, majsfältet. Man kunde till och med gå in här. Det borde ju tämligen gömma sig någonting här, tycker man ju. Eller inte. Okej, vi åter tillbaka till allvaret, till äventyret. Hittar så mycket sidospår. Vi ska ta oss hit. Vi ska ta oss över bron. Jag såg att det var en måste förmodligen ha en pickaxe. Fisk! Det kan man ha. Jag tror inte jag får fisk. Jo, det fick jag. Fiskars fiskare. Ja, du ska kalla mig mästerfiskan. Det kan du få göra. Jag bjuder på den. Nej, jag var ju precis vid kanten. Ja, jag får inte ta den där. Men den här är blå. Okej. Jaha, hallå där. Ja, det är någon som har ett uppdrag. Okej, det ska vi ändå inte göra nu. Vi fortsätter. Det är väl en till vagn. Men det är en vagn med fyrverkeri. Det är en till Gandalf-vagn. Kan vi skicka iväg den? Ja, det kunde vi göra. Nice. Sjukt nice. Okej, så vi kör den. Vi lämnar inga bevis här inte. Inga bevis. Inga bevis. Ingen ska veta att vi var det här. Fast alla vet att vi var det här. Kom igen. Men kolla vilken huckla. Det ser inte klok ut. Nej, jag får inte skjuta på den. Ja, det var taskigt. Taskmärt ser jag. Taskmärt. Wow, här har vi grejer. Jag tror inte att det här är nog ingenting som jag ska göra nu. Nej, jag måste ha en pilbåge för det. Attans. Jag har inte rätt grejer. Attiraljer. Här har vi magiska klossar. Nähä. Jag måste ha någon... Nej, det är en pickaxe till det där. Det måste det vara. Jag har ingen pickaxe. Nu är det blött och regnet här. Ska vi ta och söka skydd? Nej, det ska vi inte alls göra. Vi ska gå vidare. Gud, vad långt vi ska ta oss egentligen. Får jag skjuta på den där då? Nej. Nej. Nej, vi får helt enkelt lämna det där. Ah, titta, här har vi ju gänget. Efter en lång resa genom Shire och vidare. Gandalf the Grey caught up to the company of dwarves.
The adventure was about äventyret kan börja. Wait! Wait! I signed it. Jag har signerat det. Bilbo, det är mitt namn. Welcome. Men jag läser inte det finstilta. To the company of Thorin Oakenshield. Var inte så bitter. Nu har du fått din tjuv, din burglar. Help yourself. Wow. Den där tar jag. Wait, wait, stop. Oh my god. Nej, men titta, där har vi ett äpple. Ja, det röda äpplet. Ja, då har vi glott på äpplen. Nu ska jag säga, nu har vi dig och dig, Owen. Du har... vad har du? Du har... ja! Några förmågor. Här kan jag få mer prylar. Nej, jag saknar ju en pickaxe, det behöver jag. Vad har Owen mer för verktyg? Han har givetvis yxan som de... Jag tror alla dvärgar har den där yxan. Bilbo, det hade varit nice om du... Whoops! Whoop! Nej! Bilbo! Du kunde bara hoppa! Okej, vad ska vi göra nu då? Här. Ska vi väcka honom? Jag tror inte det. Ska man kunna bygga någonting av det här kanske? Nej. De sover verkligen som stockar. Det är helt orimligt. Det går inte väcka någon av dem. Sover sittandes på det viset. Jättemärkligt. Okej. Okay. Använd Lego-staven. För att... Aha. Okej, okay, då ställer du det där. Och så hoppar du dit. Och sen så... kan jag hoppa upp på dig? Ja! Okej, okay, nu vaknar du. Mer än en dvärg med stav. Okej. Okay. Ska vi fixa det också? Det ser ut som att det var något som rörde sig bakom. Men det kanske inte var det. Ja, vi har läst det där. Så, nej men, hörde du. Så. Ah, ska jag team upp med dig kanske? Det ska jag göra. Nähä. Oh my god. Varför? Nu. Sådär. Och så byter vi till dig. Så. Jag vet inte varför... Oh, kolla här. Händer det saker. Jag vet inte varför jag inte kunde göra det tidigare. Men nu ska vi ta och plocka upp en av dvärgarna här. Ska du komma upp nu? Nej, men du kan stå kvar där. Nej, vet du vad? Vi gör så här. Nu får du stå här. Du var så duktig på att göra det där. Och så tar vi dig. Så, hopp. Hopp, så. Och så, hopp. Sådär. Men den där kan jag inte jag förstöra. Jag måste ha en yxa, det har jag inte. Men jag kanske... Ah, titta. Jag kanske kan... ja, de ska ju krypa in här. Självklart. Kryp. Här, kryp in. På riktigt. Skämtar du med mig? Ja, ah, bara för att det var någon annan i vägen kanske. Kanske det var. Oh my god. Inte Bilbo. Vi ska ha Nori. Nori, du har yxan. Men det var helt fel. Du ska slå yxan. Inte snurra med yxan. Nu får vi en stege. Det här är bra. Ah, du lyfter upp det till och med. Coolt. Det här var helt... Alltså, så här brukar det ju som aldrig vara. Att de måste jobba tillsammans på det här viset. Riktigt nice. Det här är ju extremt ovan vid ett Lego-spel. Här sitter du och spelar musik. Vi ska ta oss dit upp. Kan jag ta dig nu? Ja, det kan jag göra. Ja, det där spjutet, det är ju gigantiskt. Vad? Nej, vi slår inte ner honom. Jag tror att han kommer tillbaka. Han är galen. Du har spjutet, men ingenting mer. Det är ju så här, då får du ställa det här. Så. Och så tar vi dig. Ska du också vara med på det här? Nej, du kanske inte vill vara med på det. Men Ori, du får vara med.
Hör du? Ord. Oh my god. Kom igen. Du behöver... Oh my god. Snälla. Nej. Vad händer nu då? Varför står det inte kvar? Så? Snälla. Du ska bara hoppa upp på hans axlar med och använda staven. Jag vet inte riktigt varför du inte vill. Nu står du där. Så, bra. Och så tar vi dig. Och så ska du ta och hoppa upp. Det går inte. Du kan inte toggla någonting. Jag förstår inte. Ska vi måste börja med dig kanske? Så. Och så, sådär. Nu vill den sig. Jag förstår inte varför de inte vill. Och så klättrar upp. My god. Hopp, hej och hå. Alltså det ska inte vara speciellt svårt, men man ska ju bara gå emot dem. Men även fast man går emot dem så vill den inte. Den där kan vi inte slå på. Kan vi få något mer från det här trädet kanske? Jag hör att det är ett minikit någonstans. Det måste vara där inne. Ja, jag tar mig inte upp dit heller. Du är lite för kort i rocken, Bilbo. All right, vi hoppar ner här. Hej hopp, hej hopp, hej hopp. Ett till äpple, sista äpplet. Varsågod, num. What was that? Ox. There'll be dozens of them out there. Det finns hur många som helst där ute. Ja. A night raid by orcs is a joke. Oh, nu ska han berätta om det stora slaget. Don't mind him, laddie. Thorin has more cause than most to hate orcs. After the dragon took the Lonely Mountain, King Thror tried to reclaim the ancient dwarf kingdom of Moria. Moria. But our enemy had got there first. Wow. Oh, ska man få spela det här kanske? Det hade varit riktigt, riktigt coolt. Det hoppas jag på. Ja, men nice. Sjukt nice. Okej, 10 stycken orks ska vi fixa. Vi behöver ta och ladda upp här. Jag vill kunna teama med honom. Jag kan teama med dig. Det är nice. Nej, han högg ner mig. Vilken rackare. Här har vi massa resurser. Det är nice. Okej. Okay. Hur många orcs? 4 kvar. 3 kvar. Är det något mer vi kan hitta här? Alltså resurser är ju aldrig fel. Så, en ork kvar. Vart har vi dig? Där har vi dig. En liten fegursling. Varsågod. Du kan gå in här på nästa område. Då gör vi det. Oh! Den där stora Azog. Vad han ser konstigt ut. Han ser jättekonstigt. Okej, 5 till. Här har vi. Busarna, de är rädda för mig. Nej, det var de inte alls det. De kommer att tjata på. Som aldrig förr. Men du, han har ju armor. Vem har vi någon som kan skjuta eller spränga? Eller ska jag... Nähä. Vi måste ha någon som kan förstöra silverrustning. Vilka hade vi? Där har vi... Vad har du för någonting? Måste kolla här. Har du... Don flail. Men det är inte det jag behöver. Aha, det kanske inte är de med silverrustning som man ska ta hesande. Jo, det verkar det vara. Men hur hesande de då? Ah, okej. Okay. Man ska inte spränga dem, utan de ska bara slås i bitar. Ah. Jag var helt säker på att man skulle spränga dem eller någonting. Men så var det inte. Då var det ju easy peasy. Lätt som en plätt. Det är bara att de tål väldigt mycket.
Sådär, nu är det ingenting mer. Gud vad mycket de grejerna släppte här. Wow. Han står och slår kungen i huvudet. Det där var en stor grej och stort troll. Ja, vad ska vi göra här? Du kommer inte kunna möta den här faran själv. Du måste ha en kompis för att attackera. Okej, kompis. Attack. Han blev av med hjälmen. Då kör vi. Kompisattack. Nej, kolla skalligan. Så sjukt roligt. Oh my god. Vilka kalsonger. Helt otroligt. Åh, titta, de har guld. Är det också så att man ska köra en kompisattack kanske? Ja, kanske att de bara ska man ska slå mycket på dem. Det vet jag inte. Nej, här ska vi ta och dra någonting. Ja, ah, titta. Jag behöver ha han som har flailen. Vart tror han är? Där. Jag drar ner den här. Det kanske finns någonting här. Nej, där hade vi pilbågsskyttet. Åh, det är lite duell. Nice. Det är kanske det man ska göra. Jajamensan, man ska duellera. Vad coolt. Det vill jag ha Thorin till. Thorin, vi ska duellera med den här. Nice. Vilka annorlunda element de har lagt in i det här spelet. Det är verkligen annorlunda. Tar vi er också. Så. Och så tar vi dig. Du med gröna hjälmen. All right, då är vi färdiga med dem. Men slaget är inte färdigt än. Där kommer en till vagn. Det är bustaxi. Okej, team up. Kom igen, upptivning. Ska han också ha sådana där? Ska han ha likadana kalsonger? Han kanske hämtar den andra snubbens kalsonger. Det är inte bara det att han har likadana. Det är att han har samma. Det är lite snuskigt. Ja. Nej, men just det. Jag måste ta och team upp. Man borde få kunna team upp med flera. Så att man kör en trioattack. Så, klonk. Han slår han verkligen i bitar. Det är helt otroligt. Gud vad det lever om här. Vi ska inte slå dig. Vi ska slå dig. Vart har vi? Här. Dori. Använd din flail. Så. Där hade vi fler snubbar. Flailen var ju ganska nice. Den verkar göra jättemycket skada. Den var ju mycket, mycket bättre än ett svärd. Jag tror det i alla fall. Det kanske inte har någon betydelse, men det kändes roligare att springa runt och vifta med flailen. All right, vi ska ta och hacka här. Men hörru du, lägg av mig där. Kom nu hacka. Då har du dubbelyxa. Nej, kan du inte använda dubbelyxan på det där? Det är lite taskigt. Nej! Man måste ju göra en buddy-buddy. Det var det. Jag glömde bort. Det var inte yxan, det var ju kompisattacken. Men, nu vill jag ha... Okej, ska vi köra en buddy-buddy på den här kanske? Nej, det gör vi inte. Jag vill se vad dubbelyxan kan göra. Där har vi dubbelyxan. Okej. Jag ser ju ingenting. Jag ser ingenting. Det är verkligen köttigt. Det känns som att man är på ett slagfält och bara köttar. Kom igen. Jag har tre kvar. Vem var det som skrek där? Lät som att det var någon som bara vrålskrek. Gud hur mycket kött. Är det här från orchen eller? Släpper orcherna kött? Kan det vara rimligt? Hörru du. Du har en guldhatt. Okej, det var orchen som brålade och skrek. Jesus. Defeat and death. Nej, huvudet hamnat bak och fram. Oh my god. Jesus Christ. Fram i eken. Eken själv. Stood alone. Wielding nothing but an oaken branch as a shield. Den var inte liten. Jesus.
är detta? Nej men kolla, det blev den sköld. Nej, vad cool det blev. Ah, nu är det dags. Det gick i bitar direkt. Jag hade ingenting att säga till om där inte. Här ska vi ta och bygga någonting till. Vi ska ta och smacka sönder den här. Så. Bra. Ett minikit, det tackar vi för. Den här. Ska vi bygga ihop någonting för denna? Eller ska vi... Den här ska ju puttas. Men har jag någon som har någonting att slå med? Jag måste nog ha en stor... En stor hammare. Jag tror inte jag har det här. Ha! Håll inte på fräspump på det viset. Nej. Det kan jag inte göra. Kanske ska hit åt dem. Vem ska kunna gräva? Kanske skulle behöva ha en liten smigel. Nej, får jag inte förstöra. Hallå, vad håller ni på med borta? Är ni fegisar? Jag tror det. Jag ska visa er. Nej, du håller för öronen. Varför då? Det är någonting mystiskt där inne. Någonting är väldigt mystiskt. Ja, kom igen då. Smäck, smäck. Ja, ah, jag fixar det här. Det här skulle egentligen Thorin få göra. Det kommer säkert fler chanser. Hehe. Han garva. All right. Ja, ah, men jag håller inte på att fly nu, din fegis. Jo, det gör han. Azog. Fegisen. Där fick vi grejen. Så. Smäck. Nu håller han på kast. Kasta grejer. Den där kan inte jag använda. Kan du slå på den? Nej. Vem är det som har... Ska det vara du som har rätt verktyg? Vi ska se här. Om vi tar och byter. Har du... Nej. Varför vill du inte byta för? Där. Du hade hammaren. Du hade hammaren. Smäck. Whoops. Jag tog det med ansiktet. Det är lugnt. Ingen skada själv. Så, hoppa upp här. Nu du. Nu ska vi se på andra bananer. Jag fixar det där. Smäck. Smack. Jag har det här. Ja! Nej, du spassar nu. Han blev så rädd att han bara darrade. Okej. Okay. Hur ska jag ta mig upp dit då? Kom igen nu, fegis. Åh. Vi ska ta oss dit upp. Här är tredje gången gilt. Nu ska jag se, vart har vi det här med flail? Där. Dori. Du har en flail. Vi använder den. Gud, det flyger saker. Helt otroligt. Vi tar oss upp här. Aha, är det... Ska vi ta och spränga någonting kanske? Gud, vad mycket kött. Det här är ju orkkött. En välbalanserad diet. Av orkkött. Nej, det är inte välbalanserat. Det låter mest bara orimligt. Aha, vi ska ta och svinga oss över. All right, vart har vi flailen? Nej. Hör du. Jag vill att du kommer upp hit. Varför springer ni... Oj, där. Varför springer du igen ungefär? Förstår inte. Så. Så. Och hej! Bara fightas du och jag. Ta svärdet. Det är bättre. Även fast du skulle vilja använda flailen. Smäck! Ska han spassa ur nu igen? Nej. Men jag duckar. Ja! Vilken attack! Jag hade ingen aning om vad som hände. Åh nej! Min bästa hand! Du kunde tagit vad som helst, men inte min bästa hand! Det blev ett ankljud. Oh my god. Nej, det sticker den iväg! Oh my god. Alla följer handen. Det här är handens väg. I've been defeated.
Men riktigt nice träsköld han fick faktiskt. Mycket, mycket trevligt. I could call king. Där har vi en som jag kan kalla min kung. Thorin Ekensköld. Min kung. And the pale orc. What happened to him? He died of his wounds long ago. Are you sure about that? Nej. Oh, där har vi dem. Sigurdur Beer. Jasning. Nej, han ringer. Så sjukt bra. Han tar av en telefon. Wow. Så många bra och roliga element i det här. Azog the Defiler. Level complete. Allting är klart. Wow, vad mycket karaktärer vi fick. Vi fick ju alla dvärgar. Jesus. Helt sjukt. Fick inte 91%. Why? Varför? Ett minikit. Fick jag bara. Fick jag bara ett minikit. Helt orimligt. Ja, nu kommer det garanterat komma upp. Wow, okej, okay, det var ganska många. Vi hoppar över det där. Vi har fått 4 stycken såna där bricks. Continue story. Vad gör vi nästa avsnitt? And continued on their journey. Ja, vi fortsätter våra resa. Stories from the night before, lingering in Bilbo's mind. Ja, så. They embarked for the last bridge towards the valley of the Troll Shores. Ooh, Troll Shores. Nice. Det låter mycket spännande. Jag är supertaggad på nästa avsnitt och men vi måste helt enkelt ta avsluta här. Tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så att man prenumererar på kanalen så man inte missar den spännande nästa delen av det här makalösa äventyret. Thorin Ekensköld tillsammans med de andra ska fortsätta mot vad jag förhoppningsvis kan tänka mig är trollen i nästa del. Det kommer bli magiskt. Kolla in våran Instagram. Finns länkad nedanför i videobeskrivningen. Här nedanför. Det är helt gratis. Så ses vi helt enkelt i en ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!